Det känns lite lustigt att stå här faktiskt. Jag vet inte, jag tror jag har sett minst 300 TED-talks. Så att jag är väldigt ärad och hedrad över att få vara här. Jag är lite så här stand-in och ni ser direkt hur jag fuckar upp det. Men sådär, jag ska försöka göra en Torres här. Och jag har 12 minuter på mig att berätta 3 år av mitt liv. Och vanligtvis så jobbar jag som sagt med att försöka få näringslivet att förstå hur de kan använda mångfald ur ett affärsperspektiv. Och jag började den resan för ungefär 2 år sedan och startade ett eget bolag. Men det här är någonting i mitt liv för 3 år sedan som jag skulle vilja dela med mig av här idag, som någonstans tangerar temat. Och jag tänkte prata lite grann om hur jag försöker jobba med och försöka göra världen lite grann till en bättre plats. Så att jag trycker på den här startknappen här och har 12 minuter på mig och vill fråga er en fråga. Hur många av er tänker på döden? Fan, det är rätt många. Jag hade aldrig tänkt på döden liksom. Sen åkte min farsa på en leukemidiagnos. Och det var för 3 år sedan. Och ibland kanske alla ser deppigt ut. Men det var egentligen inte så deppigt. Det var deppigt när den kom. Men det finns en sak som är jävligt bra med döden. Och det tycker jag, när man tänker på den, då gör man något åt livet. Eller i alla fall jag. För jag fick en stark känsla av så, shit, vad fan är det här? Och vad kommer hända nu? Och jag har inte tid att utveckla liksom hela dramat, men long story kort så satt jag mig i köket med farsan och var så här, shit, farsan, vad vill du? Vad vill du göra liksom? Vad är din dröm? Och han är från Bangladesh. Och var så här, fan Leo, anledningen till att jag är i Sverige, det var för att det var en man i den där byn som gav mig möjligheten att skriva inträdesprovet på skolan. Och han betalade det, för vi hade inte råd. Vi hade inte råd. Och jag satte 6:e bästa resultatet i landet på det inskrivningsprovet, så att jag fick ett stipendium och kunde plugga på Dhaka universitet. Sen tog jag nationalekonomiexamen och tog mig till Sverige och träffade din mamma och fick dig. Så jag skulle faktiskt vilja göra någonting för de människorna i den byn. Och det var lite tufft att liksom få det ansiktet då, men jag började klia lite grann och sa, ah, men det ska vi fixa. Det gör vi. Men jag visste inte riktigt hur, och jag var 22 år gammal och kände väldigt mycket ansvar, men började dra i massa trådar liksom. Och förstod att vi hade en plats, en mark liksom i Bangladesh. Och Bangladesh är ganska spännande. Det bor 170 miljoner på en yta lika stor som Florida, eller en tredjedel av Sverige. 150 miljoner av dem lever på mindre än $2 om dagen. Man bajsar i ett hål i marken, sover på ett lergolv och lagar mat över öppen eld liksom. Så jag kände någonstans, vad ska vi göra? Och började klia, och pappa berättade att vi hade mark. Det finns mark där jag är född, säger han. Och jag frågar vart. I den här byn som ligger 17 mil nordväster om Dhaka. Och den marken skulle jag vilja göra någonting på. För det är den byn jag är född. Så jag var så här, fine, vi donerar marken till den här stiftelsen. Öppnar en stiftelse och donerar marken dit. Och jag bestämde mig för att vi ska bygga någonting för de här människorna i den här byn där farsan är född. Så jag började skrapa ihop liksom lite cash. Men jag var helt, jag var ett Botkyrkabarn, en segregerad förort i Stockholm. Kommer från en ganska tuff bakgrund. Liksom kommer från skilsmässobarn. Min farsa jobbar som torghandlare på Skärholmens torg och sålt vattenmeloner liksom. Så jag är inte... Jag har inte fött med någon arv, om man säger så. Så att det var lite jobbigt med cash, men jag fixade en offert på en affärsplan till att bygga det här huset. Och det var på 90 000 och då var jag helt punk. Men jag började dra i massa trådar, fick lite lån här och lite lån där. Och skrapade upp den där 90 000, skickade iväg dem till Bangladesh, drog ner dit, byggde upp den här fastigheten. För jag kände så här, okej, om vi bygger en fastighet, om det finns något fysiskt, då kan vi ändå börja jobba med människorna där. Men vi visste fortfarande inte vad som skulle hända, och nu hade 1 år gått liksom. Och farsan, han åkte på en så här keff grej, för med leukemi så följer man ett värde och det heter trombocyter. Och trombocyter, det är det som gör att blodet någonstans håller tjocklek. Och så gjorde vi ett test på universitetet, och den här överläkaren var så här, fan Raton, det är lite jobbigt, min farsa heter Raton. Han bara, nu är vi nere på 52, om du är under 50 så coolar du, och normalvärdet är typ 300. Och det var lite osoft, men jag var så här, fuck it, om du ska dö, då ska vi fan dö med stil. Så vi hoppade på ett plan, drog iväg till Egypten, tog en vecka där med all inclusive, drog rom och cola varje dag. Liksom gick på patcha och festa och låg och stekte på stranden och åkte hem igen. Och så gjorde han det där testet igen och han hade 172 i trombocytvärde. Så Mats bara, vad fan är det här? Vad fan har ni gjort? Liksom. Och jag var så här, hörru, det är bara att göra det man tycker om, gör det du gillar så går det bra. Och då fick jag ännu mer motivation att tillfredsställa farsans dröm, så då började liksom precis då startade mitt bolag, och då började hända massa grejer. Jag hade aldrig tjänat pengar, men helt plötsligt fick jag förståelse för att man kan fan casha in i den här branschen liksom. Och så började rilla in en massa pengar och jag blev jätteglad, för visste inte riktigt vad vi skulle göra, men helt plötsligt hade vi kapital, va? Så jag sa till pappa, nu jävlar, nu åker vi ner och gör någonting. Och så drog vi ner. Och det här var en ganska stor utmaning för mig liksom. Jag landade på Dhaka flygplats och kände inte riktigt att jag hade koll. Det var mitt i natten. Hoppade in i en minibuss med farsans syrran och min styvmorsa. Och åkte den där bilen
alltså på världens sjukaste värld, rakt in i någonting som jag inte alls kände igen. Vaknade på den av att en ko stod bredvid mig. Och bara wow. Och började arbeta. Men det här var lite lustigt, för att när vi kom ner i familjen så visste vi inte vad vi skulle göra. Vi hade en dröm om att vi skulle hjälpa några av de här barnen att någonstans få möjlighet att klara sin utbildning. Så vi gjorde om den här fastigheten till ett barnhem. Och så tog vi in 10 stycken, eller 8 stycken unga barn. Så började vi jobba med de här ungarna. Men sen så började mina ögon öppna upp. Så jag fick liksom ett intresse för det här området och började förstå att det bästa här, det kanske inte att bara slussa in de här barnen i det här barnhemmet och hjälpa dem. Utan det finns ju massa familjer här runt omkring som lever långt ner. Man borde fan hjälpa dem istället. Men på vilket sätt? Och så försökte vi jobba med de här familjerna. Men det var ingen som lyssnade på oss. Så jag fattade inte varför. Men så var jag så här, fan, vi borde sammankalla ett byråd för de här alla gubbarna som sitter och trycker i hemmen. Jag tror fan de har rätt mycket beslutsmandat alltså. Så vi bjöd in dem och bjöd på mat och frågade om de ville vara med och delta i den här processen och engagerade alla lokalförankrade förebilder. Och helt plötsligt så fick vi liksom mandat att komma in i familjerna. Och då erbjöd vi dem en möjlighet att få komma upp med en idé om att engagera sig i en affärsplan. Och vi fokuserade främst på att satsa på jordbruk eller på boskapsskötsel. Och tanken var att vi hjälper till att finansiera en liten del av det här. Sen får de jobba upp en affär av det hela och sälja av, och på det sättet så kanske de kan ta sig ur fattigdom. Och vi döpte den här fonden till Self Help Fund. På första mötet kom det 60 familjer och 20 av dem startade bolag 3 dagar efter. Sen så när det var gjort så kände vi så här, fan, det där var ju en jävla bra grej alltså, men vi borde öppna upp skolan, vi borde hjälpa mer människor komma till skolan. Men då gick inte det, för att föräldrarna ville inte att barnen skulle gå till skolan. Det var bättre för dem att ha dem i familjen och låta dem hjälpa till på jordbruket eller i boskapsskötseln. Så då öppnade vi upp en kvällsskola för äldre människor istället. Så föräldrarna kunde lära sig att läsa och skriva och på det sättet förstå vikten av kunskap och också förstå att på lång sikt så kanske det är viktigt att deras barn också utbildar sig. Och sen slutligen så förstod vi att fan, för att det här ska hålla långsiktigt så måste vi ha en motivationsfaktor. Så att då skapade vi ytterligare en fond då, som syftar till att hjälpa de 60 bästa studenterna i den här byn att, eller om de klarar 85 då, som är liksom jävligt bra på slutprovet, så ska de få en halvårslön. Och det där gjorde vi i januari. Utan att veta någonting av vad det skulle bli. Jag la in alla mina pengar i det där och hoppades på det bästa. Nu har det gått ett halvår och det här är första gången jag berättar det här för någon på en offentlig plats, förutom vid ett tillfälle lite tidigare i veckan. Och jag kan med gott samvete säga att jag är sjukt imponerad över de insatserna. Och att jag har fått en så stark inneboende tro på människors kraft. Och jag tror inte att det handlar om att man ska komma uppifrån och liksom delegera lösningar. Utan jag tror verkligen att det handlar om att verkligen lyssna på gräsrotsnivå. För alla människor äger lösningen till sina egna problem. De behöver bara ha folk som tror på dem. Och jag har egentligen inte gjort så mycket i sammanhanget förutom att vara där tillsammans med min familj och tro på de här människorna. Så att det jag vill förmedla till er som sitter här i publiken idag, det är väl att... Förut så kände jag ofta att fan, man borde göra allt, va? Men idag tänker jag så här, det är jävligt lite man kan göra. Och jag tror det är därför man ska göra det. Och jag vet inte vad jag ska säga mer än det, förutom att jag är väldigt nöjd och farsan är väldigt stolt. Så att jag hoppas att de här sakerna som jag har förmedlat till er här idag kanske på något sätt sätter en trosats och skapar en förståelse för att man kan med väldigt små medel, bara med stort engagemang, göra väldigt stor skillnad. Och det handlar om 2 saker, tror jag. Dels att man måste jobba med genuina relationer och lokalförankrade människor. Och det andra, det handlar om att man måste göra problemskaparna till problemlösarna, för de äger ändå problemet. Så att tack så hemskt mycket för lånet av era trumhinnor. Jag känner mig sjukt cool av att få medverka här idag. Så att jag hoppas att det här någonstans har varit bidragande till temat. Och tack Anton för att du kastade in mig så här på sista minuten. Så tack, tack. Tack Leo. Tack. För en present från Gotland. Tack. Tusen tack. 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 Tack så mycket. Tack.
Det kan vara värt att säga bara för er alla som är här att om ni vill följa den här resan eller titta på bilder och så, jag hade aldrig tid att slänga upp bilder och så där, så att då kan ni gå in på www.banglabarn.com. Och om ni tycker jag är soft så kan ni gå in på leorassak.com. Så tack.